Då ska jag undersöka när x minus 2 är större än minus 3x plus 2. Så x minus 2, det är ju min svarta linje då, och minus 3x plus 2, det är min röda. Så den svarta linjen är större än den röda linjen. Det betyder att den svarta linjen ska ligga ovanför den röda när jag tittar så här rakt uppåt och neråt. Och det får jag ju i det här ögonblicket där. Och alla värden som finns här, då finns ju den svarta linjen ovanför den röda linjen. Så x:et ska vara större än 1.